klipp. Ja. Gå in på min stream på YouTube. Du streamat, eller streamar du? Jag håller på. Vad heter du? Bättre? YouTube-bull Kjellman. Vänta, jag ska titta. Jag vet hur man lägger till texter och sånt nu. Ja, den... Ja. Har jag någon text där såhär, BRB och käka? Fuck. Ja. Du är död live. Jo. Nej. Du där. Nej, det avslutades. What the fuck? Noll prenumeranter. Men jag streamar aldrig. På den där livestream från man. Det här med Fortnite-gubbarna. Det lagger bajs där. Bra. Många visningar har fått totalt. Jag. Jag. Ja, 43 visningar. Så ser den här kanalen gjordes 24 december 2013. Så jag gillar henne. Så ser den här kanalen gjordes. Titta, jag la ut så här BRB och käkar. 24 december 2013. Titta. Jag kör en sol. Filip. Ja. Gå in på min stream och kolla. Jag prenumererar på din. Titta, jag har skrivit såhär BRB och käka. Har du skrivit var? Längst ner i vänstra hörnet typ. Streamen? Nej. Jävlar vad det laggade där i streamen. Jävlar vad det laggade. Varför är det det? Nej. What the fuck? Ser du eller? Och nu på stream så gjorde jag ytterligare timmar och kördes. På stream så gjorde jag ytterligare. Jag har ingen tid på det här.
kommer. Kollar du på Joel? Min egna stream. Det laggar så här jävel i streamen.
Filip. Va? Hallå? Vad gör du? Kolla på YouTube. Med etnisk asful. Jag har ju sökt etnisk på YouTube. Filip. Filip. Ja. Kom in på min stream nu. Varför då? Titta vad jag har gjort. Då, fylla. Vad gör du? Håller på här, vänta. Jag ska på Twitch kom. Ska du där? Vad ska jag heta? Lite åter. På Twitch-konto. Ja. Titta min stream nu, vad jag har fixat. Nu saknas bara facecam. Va? Nu saknas bara facecam. Ja, väl. Det laggar fortfarande. Det gör det fan inte. Gör du? Nej, inte för mig.
Filip. Filip. Ja. Titta på streamen nu, det laggar ingenting. Inte för mig på mobilen i alla fall. Va? Så där ser inte ut för mig på din mobil. Vad var det? Nej, nu laggar det inte. Vad står det? Så kvaliteten också. Ja. Kvalitet. Ska jag fixa det? Behöver du? Ja. Ja, fast jag är inte färdig än. Jag håller på att fixa massa skit. Fan, strömmar Twitch istället. Ja. Det är roligare att strömma Twitch. Mine. The streamer. Vi går ju live då. På vadå? På här. På... Jag vet inte fan. Bildspel. Vi är ute på att göra reklam. Ska du subba eller? Va? Ska du subba eller? Subba? Prenumerera. Va? Prenumerera. Vad sa du? Prenumerera. Varför gör du? Gör det, jag gjorde det på dig. Hä? Gör det, jag gjorde det på dig. Ja, men ja, det har jag redan gjort. Nej. Subba? Subba.
I'm gonna rocket ride you, and you're gonna use that emote, alright? Okay, okay. Right, I'm just gonna shoot you over by all those buildings. Sure. Go. Jump whatever. Alright, yeah. Go. Oh, that looked good to me. One more time. Yeah. Oh my god. Look at me, Bob. That's amazing. That's so good. On the tree. It pushed me. Man thinks that he stand chance by hiding outside the tower below at base. Alas, he does not. Ja. Vad gör du? Jag ska försöka streama på Twitch. Hallå. Vad är bildspel? Vad är bildspel? Jävlar.
Filip. Ja. Vad gör du? Jag kollar. Testa jag inom mig testa jag inom mig i, vad heter det? Fortnite. Har inte. Jag är inne på Fortnite. Snart. Så snart.
Filip. Ja. Vad gör du? Då. Så är live nu. På Twitch. Hä? På Twitch. Ja. Så är du? På Twitch. Så är du gör? På Twitch eller vad på då? Ja, på Twitch, ja. Jag är live. Nej. Gå in på min och så... 3.